är siffran 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 snurror. Är siffran 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pandor. Är siffran 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bilar. Är siffran 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 och 9 saxofoner. Här är siffran 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kräftor.